Jag kommer fram till att du behöver en flickvän. Va? Malcolm? Ja, du ska behöva en flickvän. Någon som piggar upp dig. Malcolm och jag kommer på världens grej. Men tänk efter nu. Vad gillar tjejer? Hon gillar djur. Små gulliga djur som kan ta hand om. Vi ska skaffa dig en katt. What if I feel like this tomorrow? Would it be the same today? Vad är alla katterna då? What if I said that I was leaving? Är han inte söt? What if you said gillar inte ens katter. Ja, det gör inte vi heller. Alls. Nej. So many times I tried to tell her what I feel inside is true. Oh! Ja! So many silent dreams and whispers. Hej! Snälla, hur många Ellen kan det finnas i Stockholm? Yeah, I can be the one for you. And you can feel the same way too. Like a fire in my heart, we will never be apart. Like a fire. Snälla Petty, jag orkar verkligen inte mer. Ett rep kanske? Absolut. Vem var det? Maybe time will tell the future. Är du här? Show us pictures from our lives. Jag har någonting jag behöver berätta för dig. Va? Nämn inte den katten. Jag vill inte se den igen.